En liten film om hur jag kan prata och ha andra i mötet som pratar engelska, men att jag får undertexterna till att bli översatta till svenska. Då måste jag använda funktioner inne i Meet och i Chrome. Och jag ska börja med att dela min skärm. Då kommer det att bli lite så här spegel i spegel i spegel, men det är ingenting att göra åt. Så, nu har jag delat den. Först och främst då får jag ju slå på då så att mötet ska tro att jag är att de pratar engelska. Och då går jag in på de tre prickarna, trycker på undertexter och slår på engelska. Now when I speak English, the captions are in English. They are really good if I articulate enough. Okay, so now I want to talk and hear English in the meeting and get it translated to Swedish subtexts. How do I do that? Then I have to use the Chrome functions. I right-click anywhere on the screen in the Meet and I hit Translate to Swedish. Let me do that. Now you see here that I have done that and the text changes to Swedish as I speak. That can really help some people who have a hard time understanding English. Good luck.